Då var det dags för ett sjätte exempelparti. Och det här kommer se återigen ganska annorlunda ut mot tidigare partier. Svart börjar denna gången inte på en av de markerade skärmpunkterna, utan lite mer in mot mitten. Vit väljer här att spegla svarts drag. Svart väljer här att försöka stänga inne vit i sitt hörn och samtidigt ta det övre högra hörnet. Vit väljer då att ta det övre vänstra hörnet. Och då tänker sig svart att han bygger upp en liten vägg här som separerar de två vita hörnen från varandra och kopplar ihop hans egna. Vit väljer då att spela en till sten i det övre vänstra hörnet för att solidifiera sin position där. Och svart går nu till attack mot det första hörnet som vit spelade mot. Vit väljer då att svara genom att lägga i kontakt med svarts sten. Och svart väljer då att gå åt sidan för att undvika att bli omringad. Vit väljer att följa efter för att få mer friheter till sin grupp och utrymme för ögon längs den nedre delen av brädet. Svart blockerar nu vit från att komma upp mot mitten av brädet. Vit väljer nu att gå mot mitten för att öka storleken på territoriet. Och svart hotar nu en av vits stenar genom att lägga den i Atari. Detta är något som vit måste reagera på och väljer att skydda sin sten. Nu vill svart gå upp här och få ett så stort hörn som möjligt själv. Och har väl en förhoppning om att vit ska svara på D8. Men vit väljer istället att lägga på E7 för att gå in mot och hota svarts hörn. Svart blockerar omedelbart för det vill absolut inte att vit ska komma in bland hans stenar där. Vit väljer då att lägga på D8 för att försöka se till att svart inte kan komma åt det vänstra hörnet. Och därmed hotas ju också svart sten på E8. Den är i fara att bli omringad nu, så svart skyddar den från detta. Vit väljer då att försöka ta den hela vänstra delen av spelbrädet genom att lägga på C4. Och svart går under här för att försöka stoppa det och ta det hörnet för sig själv dessutom. Vit är rädd att om svart ska lägga på B4 hamnar vits senaste sten i Atari och väljer därför att själv lägga på B4. Och svart följer efter för att hindra vit från att gå ner mot hörnet sen. Vit väljer då att skära av svarts nya två stenar från resterande i hopp om att försöka döda dessa stenar. Och svart ser ju fara med detta. Nu måste han snabbt ta hörnet och försöka få två ögon så att han inte kan dödas av vit. Han väljer därför att gå rakt nedåt mot kanten. Vit följer efter svart för att minimera hans potentiella territorie. Och svart fortsätter mot kanten. Vit fortsätter följa efter. Och svart går mot andra kanten. Och vit följer efter även här. Och nu måste då svart försöka få två ögon i detta lilla området. Så han spelar på A2. Men för att detta ska lyckas så skulle han behöva ha en sten även på B1. Precis. Och detta inser vit och väljer därför att själv spela på B1 för att stoppa svart från att få två ögon. Och i praktiken så är nu de här svarta stenarna döda. För det enda svart kan göra det är ju att spela på B2 eller B1 i det området. Och när han gör det
så lägger han sig själv i Atari. De sju stenarna där har nu bara en enda frihet på B2. Precis. Och då behöver vit bara lägga på B2 för att eliminera stenarna. Svart måste nu försöka ta det territorium han kan och minska vits territorium så mycket som möjligt. Så ett av de få ställena det går, det var upp mot kanten. Han pressar sig in där. Vit väljer att svara och blocka. Så nu är ju svart sten utsatt och är fara för att bli tagen. Så han säkrar den. Vit gör här något av ett misstag och väljer att styrka upp sin grupp längre ner istället för att säkra vänsterkanten. Och det utnyttjar svart och hotar nu stenen på C9. Vit inser sitt misstag och lägger nu svarts senaste sten i Atari i ett försök att minska skadan. Och nu måste då svart ta den vita stenen på C9 för att inte själv bli tagen. Så det gör han. Vit svarar med att återigen lägga en av svart stenar i Atari. Och den räddar svart genom att koppla ihop den med de andra stenarna. Precis. Och nu väljer då vit att förlänga den här stenen. Och svart följer efter och hotar nu de här två stenarna. Precis. Vit vill inte göra samma misstag som förut och kopplar därför ihop de här två grupperna. Nu försöker svart gå runt kanten här på andra änden av brädet. Vit blockerar. Svart skyddar sin sten. Och det gör även vit denna gången. Nu tar svart och lägger in mot mitten. Och vit väljer att blockera. Och här har vi kommit så långt som detta partiet kan komma. Det finns ingenting svart har att vinna på att spela inom något av vits territorier. Och vit kommer inte känna någonting på att spela någonstans i svarts områden. Så båda passar. Och ser man då på poängen här så blir det så att för vit som har en komi på 6,5 och har tagit 7 fångar och har 21 i territoriet så blir 34,5 poäng. Medans svart som har en fånge och har tagit 16 i territoriet så blir poängen 17. Det är en väldigt stark seger för vit.